När Elmer skulle sova blev han en jaguar. Det var vid 9-tiden när nattningen var klar. Allting hände blixtsnabbt. På mindre än en kvart blev kroppen full av päls. Gyllengult och svart. Jaguaren handlar om lille Elmer som sitter här. Han förvandlas till en jaguar efter att han har gått och lagt sig. Och han springer ut i mitt i stan i storstadsdjungeln och är med om en massa äventyr. Jaguaren handlar också om katten Elinor som bara vill göra sin grej. Jaguaren handlar också om hunden Prins och hans varietéteater. Välkomna kära publik till min hundkoja. Här för er idag ska jag spela och skoja. Jag heter Prins och är en teatervovve. Se på mig. Och kors. Föreställningen vänder sig till, vi kan säga till alla åldrar. Men vi har framförallt tänkt på barn som är mellan 3 och 5, men även större barn ända upp till över 100 år är välkomna också.